Vi får en liten öring här, ska vi se vad det är som kommer upp. Det kommer något blankt i vattnet. Nu kommer den här. Det var inte sant. Nej. Godkänd. 42-43 centimeter där kring. Blank och fin. Med fettfena dessutom också. Ja, jo, jävla. Han får simma tillbaka. Härligt. Tack och hej. Vi hörs.